Liksom ropa. Ja, jag tyckte uppmärksamma. Eftersom det är suicidagen idag, alltså självmordsdagen. Den uppmärksamma för att folk inte ska ta livet av sig. Och för att uppmärksamma riskerna och att folk ska se tecknen och sådär. Det är, tycker jag, är jävligt viktigt. Och jag tyckte fokusera på de som har NPF. Liksom. Så att jag själv har en NPF-diagnos. Det är 70% högre risk för att en person ska begå självmord om personen har en NPF-diagnos. Och vad det är så jävla sjukt så finns det inte. 50% har någon gång försökt ta sitt liv. Och många av dem, i princip alla, jag kan säga alla, säger att det är bristande stöd från vård och samhälle upplever det. Och, liksom, och det är sant, alltså, samhället i stort har blivit så mycket, mycket sämre på alla sätt. Särskilt då det gäller att ta hand om sådana här personer. Och att 50% har försökt ta sitt liv. Och vi behöver ge ökat stöd åt både barn och vuxna med NPF-diagnoser för att minska risken för självmord. Ja, men det är ju, alltså allt det här, alltså jag har varit i en av stödpunkter. På din sida på Instagram så heter NPF-kompassen, så ta upp olika saker som har med NPF att göra. Och att det var så här höga siffror trodde jag inte. Att det skulle se ut så här. Han tror slagit åt sig det liksom, att det är, vi måste sagt väl ge de personerna rätt stöd så de inte begår självmord. Därför i veckan så var det en ung tjej, 12-årig tjej, som begick självmord. För att hon hade troligtvis autism. Hon kände sig utanför och var helt ensam liksom. Och skolan säger att de gjorde allting de liksom kunde göra, men det stämmer inte liksom, så det ser vi alltid bara för att undgå kritik. Och fattar det, 12-årig tjej tog sitt liv. Och dess, alltså, det är ett stort mörkertal när det gäller hur många personer som har NPF som begår självmord. Jag skulle säga att det är alltså, många som gör det. Och det kommer bara öka ju mer tiden går. Därför att stödet i samhället blir bara sämre och sämre. Ingen politiker bryr sig. Speciellt inte den här regeringen. De har sett till att minska stödet för den här gruppen. Och det är, man tar fan på hakan när man liksom får reda på alltså hur illa det är. Och Sverige ska ju vara ett land som ska ta hand om svagaste. Nu är det inte så. Och det här är liksom så. Hur fan kan man det gå så långt att 12 år flicka tar sitt liv? För att hon inte fick, bara för att hon inte fick hjälp i skolan och av samhället. Det är inte det Sverige som jag känner mig trygg, eller som jag känner mig stolt över. Det finns tvärtom. Som mamma brukar säga,
det måste gå riktigt åt helvete innan det ska bli en förändring. Och det stämmer nog. Om man ska vara riktigt ärlig. För att det här är liksom... Frågan är hur många personer som har MPF som går i skolan som tänker samma sak. Att ta sitt liv. Och samhället bara... Alltså, vad säger man bryr sig och sådär och första stunden, men sen så bara... Ja, kom vidare. Så lalalala, då har ingenting har hänt. Och... När vi egentligen borde bli så jävla förbannade på regeringen som inte bryr sig. Som bara tänker på rätt uppsättning som bara tänker på en sak, två saker. Makt och pengar. Det är det enda han bryr sig om. Det är så uppenbart att han är en maktgalen person. Inte lika galen som Trump då, men jävligt nära. Därför att han gör allt i sin makt för att få ännu mer makt. Det är så patetiskt. Liksom, och att han sa att han aldrig skulle samarbeta med SD. Jag har verkligen inte lita på politiker överhuvudtaget, det vet vi alla. Men då han lovade det dyrt och heligt. Och vad ska man tro på? Ja då. Inte utifrån i alla fall. Så... Det här är bara alltså, 70% högre risk för självmord om man har en MPF-diagnos. Ja då. Det är ett stort jävla mörker. Att höra på en intervju som... Det var en författare som hade skrivit en bok om just den här flickans självmord och hade intervjuat mamman till barnet. Alltså hennes dotter. Så då lyssnade jag på intervju på Nyhetsmorgon. Alltså, jag var helt förstörd över hur samhället numera ser ut. Det är alltså... Hur i helvete kan det gå så långt att en 12-årig flicka väljer att avsluta sitt liv? För att samhället inte bryr sig, som sagt. Inte för något sätt överhuvudet. Jag har inte hört någon politiker ens nämna eller ta upp det här på något sätt. För att belysa det. För vi vet ju alla hur psykiatrin ser ut. På BUP. Alla BUP i Sverige. Det är fullt överallt. Och det finns inga ledare tid. De får vänta åratal. Alltså flera år för att få ett, komma in för att få det första. Liksom ens. Jag får träffa en för första gången. Och det är ju skandalöst. Att barn och unga får vänta så jävla länge på att få första kontakt med BUP. Och det skjuter inte in mer pengar till BUP. Utan snarare tvärtom. Alltså det dras ner för varje år. Även fast BUP skriker efter jävligt mycket mer pengar. Och jag vet att regeringen har pengar till att tillsätta mer pengar till BUP. Men de väljer att istället... Det är så mycket viktigt att avskaffa flygskatten. Ja, det kan vi satsa på. Avskaffa flygskatten, för den är så viktig att bli av med. Och vad händer förresten med miljömålet? Ja, det är också alla femma. Så kan dra en annan dag. Så att pengar finns ju uppenbarligen. Men de väljer att spendera på andra saker. Och den här regeringen prioriterar de mest patetiska sakerna som finns. Bort med flygskatten, bort med plastskatten, bort med ena löjliga skatten efter andra. Så att de rika får ännu mer pengar. Ja då. En sak jag tänker, Ulf Kristersson skulle inte klara av att leva på en minimilön i alla fall. Så att
dela gärna den här videon, för att det här är så pass viktigt att folk får upp ögonen för hur det ser ut när det gäller personer med NPF och hur, när man självmordsdagen, hur många som faktiskt liksom in alltså nära på att ta livet av sig bara för att de inte får rätt hjälp. Det måste bli förändring, och det måste bli förändring fort som satan, för att jag vet att den här regeringen kan om de vill, men de vägrar, därför att vi med NPF-diagnoser i deras ögon är bara smuts. Det är så uppenbart. Och jag skulle kunna skrika och liksom leva rövare, men jag försöker vara saklig. Det är min nya approach. Och varenda liksom kommun måste bli bättre på att ge rätt stöd i rätt tid. Alltså ser man en elev som mår jävligt dåligt, som liksom går liksom bara ensam och sådär, och de ser att de kanske har rispat sig, alltså skärsår och sådär och andra tecken, så gör något i rätt tid. Samhället måste ställa upp mer för de här personerna. Och nu är jag skolan framför allt, men också då vården. Skolan och vården måste bli bättre på att få upp de här personerna, så ingen rapporterar igen ska ta sitt liv för att de inte fick hjälp eller tid. För det här är skrämmande och hemskt för Sverige 2024 och 2025. Alltså att det är så här, att 50% har försökt ta sitt liv. Alltså, fatta dig själv hur hemskt det låter. Nej, jag är inte mitt Sverige. Nej då. Jag vet inte hur mycket negativa videos, men jag är inne i ett sånt flow där jag vill uppmärksamma såna här saker. Och det kommer komma fler såna här videos ett tag, och sen kan det komma, sen kommer det roliga videos också. Men just nu är jag inne i det här spåret att jag vill uppmärksamma så mycket som möjligt, så att det förhoppningsvis i framtiden, det är min dröm, blir förändrad till det bättre. I alla fall en mikroskopisk början till det bättre, så att man inte behöver läsa en enda artikel eller få nys om att en enda person har tagit sitt liv för att den inte har fått hjälp i rätt tid eller stöd i rätt tid. Liksom, och tänk dig själv, du har ett barn med NPF. Du vet att barnen mår jävligt dåligt. Och gå ensam i skolan och bli mobbad och liksom och känns det allmänt utanför. Jag vet hur det känns, för jag var i samma tid. I högstadiet var den satt jag på i fönstret på varenda rast i princip. Så satt jag ensam. Så jag vet exakt hur det känns. Jag har själv känt några tankar att jag liksom bara vill inte existera överhuvudtaget. Så jag vet exakt hur den tjejen kände sig. Det är därför som det här är så jävla tragiskt. Tragiskt på samma gång. För ett land som säger sig bry sig om de svagaste. Men vi vet alla att det inte stämmer på något sätt. Utan det är sanning som är... Det är en lögn. Det är så mycket lögn ihop. Bara gå. Ja, snälla dela den här videon, för att den är så pass viktig. För jag vill inte läsa, fast jag vet om att det kommer hända. Men jag vill i min drömvärld att ingen ska behöva ta självmord på grund av att den inte har fått rätt stöd och hjälp. Hoppas ni gillar videon. Sitt för nu, jag älskar er.